Alia Dannan på egen hand till korg. Sätter matchens första poäng. De anfaller och dels genom att de inte själva får något extra. Laura Allen går in mot korg. Och utgår och steg. Till Dunham. Vi ser oss. Vi ställer Dunham hela vägen. John Almqvist igen. En. Ja. Där Allen. Tillbaka till Allen. Som. Dunham till den. På egen hand avslut. Som hon svarar. Borosdale, tre poäng försök. Eller Mike Ball genom Dunham. Hamnar till slut hos Borosdale. Som. Och Coleman. Och Larry Clinton, tre poäng försök. Som sitter tillbaka. Borosdale tar tre poängs försök igen. Sätter denna. Caroline Lundin med bollen. Har eget avslut. Som sitter. Och provar en trea som inte går med returen. Caroline Lundin ger John Almqvist läge. John Almqvist, Tara Corstein. Sätter den. Spelar in Lundin till Corstein. Oj, vilket fint. Ut till Tara Corstein. Får inte skottläge. Det får däremot John Almqvist. I skottförsök, det var det inte. Det var tur fel. Då hade det blivit strid. Sätter inte med returen. Dunham. Till Forestdale. Och Mark spelar fram bollen till fastbreak av Alia Dunham. Ytterligare poäng till Mark. Forestdale till Mark. Tre poängsförsök av Caroline.